land. Alltså jag är så bortskämd. Det är en bra dag. Bra. Du, den. Ja. Varför har jag snapsglas? En kopp. Jaha. Du trodde du skulle få snaps. Ja, kan man bara starta på denna morgon. Typiskt. Fan. En fantastisk dag sa jag väl att det var. Nöjd med min bil. Alltså, I'm sorry, I'm in love, in a car. So guys, no thank you, just want my car.